tänka lite grann på när vi ventilerar de här patienterna. Det är den kurvan som säger hur mycket syrgas kommer vi att binda in till hemoglobinet. Här har vi saturationen, den vi mäter i vanliga fall, våra saturationsmätare. Och här har vi partialtrycket utav syrgas. Och då är det så att när man börjar leverera syrgas från lungan in i blodet så binder det upp väldigt, väldigt snabbt till hemoglobinet och tills man kommer upp till en platå och sen så kan man liksom inte öka saturationen mer därför att då har vi saturerat allt hemoglobin som vi har. Den här kurvan kan flyttas till höger och vänster av olika saker och ju längre till vänster den är desto hårdare binder hemoglobinet syre och ju mer till höger den är desto sämre binder hemoglobinet syre. Och de sakerna som till exempel påverkar det här, det är vätejoner, det vill säga syrabas. Ju surare man är, desto längre åt höger kommer man, desto lättare binder hemoglobinet syret. Och då kan man fundera på, är det bra då att hemoglobinet binder det hårt eller inte? Nej, det är nog ganska bra att det inte binder det så hårt. Därför att det finns ett överskott av syre för det mesta i lungan. Medan vi har underskottet, vi vill lämna ifrån oss det ute i vävnaden. Är man lite sur så lämnar man ifrån sig syrgasen lättare. Vilket gör att det finns en fördel vid syrsättningsproblem att faktiskt vara lite lätt sur. Det gör ingenting. Och man vill inte vara alkalotisk. För vid alkalos så lämnar man ifrån sig syre lite sämre. Det här är såklart ett teoretiskt resonemang. Men det jag vill säga till er är att man ska inte vara rädd för att en patient som har andningsbesvär blir lite sur i blodet. Det är helt okej och det är oftast bättre än att de blir alkalotiska. Några begrepp också som man bara ska dra lite snabbt, bra att ha när man slänger sig med. Hypoxemi respektive hypoxi. Kan man bara vara bra att veta vad man menar man tänker på det. För det är olika saker. Hypoxemi betyder bara att vi har en låg syrgashalt i blodet. Det kan på grund av att vi har en bra cardiac output och bra förutsättningar i övrigt. Kanske inte vara hela världen. Därför att vi kan syrsätta i alla fall. Hypoxi när vi säger det. Det betyder egentligen bara att vi har en dålig syrgasleverans ut. Och det kan ju vara så att vi har fullgod saturation i blodet, men vi har inte tillräckligt mycket leverans av blod ut, ja, då kan man bli hypoxisk i vävnaden, även om man inte är hypoxemisk i blodet. Bara bra att veta vad man tänker på. Sen har vi hyperkapni, det vill säga att vi har en förhöjd halt av koldioxid i blodet. Och hypokapni, att vi har en sänkt halt av koldioxid. Och vad gäller de här patienterna så vill vi oftast ligga lite åt det högre hållet då på koldioxiden. Framförallt för att spara på lungorna, att inte ventilera dem så hårt. Andningen sen styrs ju och den styrs väldigt mycket från ryggmärgen. Eller rätt sagt den förlängda märgen och medullan. Vi har några center som sitter hela vägen upp i pons och sen så längre ner markerat med orange där. Ni behöver inte exakt veta var de sitter såklart. Men det kan vara bra att veta lite grann om hur det här styrs. För det är så att det finns någonting som påverkar kroppen. Vid covid så är det oftast det att vi har svårighet att få över syrgas i blodet. Och det kan också vara så att vi har svårt att få ut koldioxid såklart. Det här förändrar bilden i blodet. Framförallt PCO2 som är den stora drivkraften vi har för att andas snabbare. När PCO2 stiger så känner man av det i receptorer här som sitter i medullan. Och till viss del finns det även receptorer som sitter precis i närheten av hjärtat och uppe i blodkärlen i karotisbifurkationen. När de här känner av att koldioxiden stiger så kommer det att driva på andningen. Skickar då signaler längre ner som gör det att nerver går vidare, eller nervsignaler går vidare till musklerna och sen så andas vi snabbare och vi andas djupare. När vi gör det så blir det en feedback loop som går hela vägen upp igen och som påverkar det här.
Varför är det här bra att hålla koll på? Jo, som jag sa, det är framförallt koldioxiden. Och en del patienter med covid, de har bara ett problem med syresättningen. De har inget stort problem med koldioxiden. Och de kommer inte se speciellt andningspåverkade ut. Det finns till och med patienter som kan ligga med en saturation på långt ner än mot vad vi är vana vid. 70-80%, i vissa fall ännu lägre. Och se helt nöjda och inte speciellt andningspåverkade ut. Och då har man den typen som har väldigt svårt att få över syrgasen. Det är de vi tittar på då. Men de kan ha ett utbyte av koldioxid som gör det att det fungerar bra i alla fall. Eller rätt sagt att deras andningsdrive inte är så påverkad. De här patienterna måste vi självklart hålla koll på också. Se så att de får den syrgasen de behöver. Det nämns ibland happy hypoxia för att de är så nöjda trots sin hypoxi. Det finns de som anser att det här då kan vara ett ganska benignt tillstånd. Men det finns inga som helst tecken på att det här är benignt. Utan tvärtom så tror vi nog att det är väldigt skadligt att vara utan syre även om man har covid-19. Så de ska ha syre. Så tillbaka lite grann till det vi ska prata mest om. Det vill säga hur vi ventilerar de här. Det här är en helt vanlig lungvolymskurva så som den ser ut i skolboken. Vi ser att vi ligger här på mitten. Vi har tidalvolymer. De som man andas upp och ner med. Och vi kan säga att den här patienten då har en normal tidalvolym på 500 ml. Det är de andetagen vi tar. Skulle patienten andas in ordentligt så kan man komma upp hela vägen i taket. Då kan de dra in så att de har totalt 6 liter syrgas då in i lungan. Andas ut hela vägen ner till ungefär 1,4 liter på just den här patienten. Det är det man kan få ut. Sen har man kvar en residualvolym. 1,2 liter var det här. En residualvolym på 1200 ml. Det vill säga vi tömmer aldrig lungan helt och hållet. Och det är ju jätteviktigt att man inte gör det. Dels så skulle ju lungan klibba ihop fullständigt om det var så att man gjorde det. Men också så för att blodet passerar ju lungan hela tiden. Även vid utandningen. Och då måste det finnas någon form av gas kvar. Som kan fortsätta att gå över i blodet. Så att inte vi får svängar upp och ner med varje andetag. På covid-patienter som jag ska visa bilder på lite senare på lungorna så kommer man att kapa både här uppe och här nere. Vilket gör det att de får en påverkan. Man trycker ihop. Vi är tillbaka. Okej, vi är tillbaka säger expertisen här. Jag hoppas att ni fick en liten paus. Sträcka på benet lite grann. Jag tror att det var välbehövligt. Ja, vi pratade lite grann om lungvolymerna, hur det ser ut, att man har möjlighet att dra djupa andetag och djupa utandningar och att allt det här är lite hämmat. En lunga som är utsatt för en pneumoni oftast lite, eller ganska, ibland väldigt mycket ihoptryckt och man har inte lika stora volymer att arbeta med längre, vilket gör att man blir mer marginell än vad en frisk patient är. Sen är det så att lungan är ju inte en homogen enhet utan den ser lite olika ut på olika ställen. Här är det som vi kallar för ventilations- och perfusionsskillnader med ett fint ord. Och tittar man i den övre delen av lungan här så vet vi det att där har vi ofta en lite sämre blodflöde medan vi har ett bra ventilation. Så vi har inte riktigt kopplat ihop det med varandra. I mitten så är det så ganska jämnt fördelat. Och nere i basen på lungorna så har vi oftast ett bättre blodflöde än vad vi har en ventilation. Och det gör det att det är egentligen bara i mitten som vi har det perfekta gasutbytet. Det här försöker lungan att utjämna på olika sätt. Den försöker att strypa cirkulationen på de ställena där man ventilerar dåligt. Och öka cirkulationen på de ställena där man ventilerar bra. Det kallas för en hypoxisk vasokonstriktion att den drar åt där. Det verkar inte riktigt fungera på covid-19-patienter perfekt. Vilket gör det att man kan ha ett större blodflöde genom lungan. Som inte riktigt syrsätter blodet. Återkommer till det. En annan sak att titta på när man pratar liksom ren lungmekanik det är det här med compliance. Det vill säga hur mycket förändras lungvolymen med det trycket som vi lägger på transpulmonellt. Oavsett om vi lägger på trycket när vi andas själva eller om vi lägger på ett tryck genom att vi för in luft och syrgas i lungan. Och det är precis som när ni blåser upp ballonger hemma. Att
I början så går det ganska trögt och sen så går det lättare efter ett tag när man har fått in ett visst, en viss volym in i ballongen. Och sen så när ballongen börjar närma sig sin maximalstorlek, då blir det väldigt, väldigt trögt igen. Compliance varierar mellan olika delar av lungan och det varierar väldigt mycket av olika patienter och det varierar väldigt mycket med sjukdomsgraden. Och det man kan säga om compliance som är viktigt att komma ihåg är att egentligen så kan det bara mätas på ett hyggligt bra sätt på en patient som är djupt sövd som inte drar några egna andetag. Men det är då ett mått på oss lite grann på hur lungan mår. Det här är en tryckvolymkurva bara som visar lite grann här hur compliance kan variera. Det vill säga att den turkosa kurvan är någon som har en ökad compliance. Till exempel en patient med KOL som har ett mycket emfysem. Med emfysemförändringar så blir lungan lite slappare. Den blir mer eftergivlig och när man då lägger på tryck i den så kan den vidga sig mera. Och det kan till och med vara så att den i sitt medelläge är större än vad den är på andra personer på grund av att man har fått så mycket förlust av elastiska trådar i lungan. Mitten är den normala, medan den längst ner där har man en stor förlust av compliance. Det vill säga att den lungan upplevs som stel när man försöker ventilera den. Man måste ha till ganska höga tryck för att uppnå en viss volym. När det gäller våra patienter som har en ARDS-utveckling, det vill säga har en kraftig inflammation i lungan på grund av i det här fallet covid-19, så ser de ut lite grann som den nedersta gula linjen, det vill säga att man får inte jättemycket volym för det trycket man lägger på. Och det kan ju dels bero naturligtvis på att inflammationen som gör lungan restriktiv, men framförallt beror det på att den lungan är mycket mindre än vad vi förväntar oss på den patienten. Det är så kallad babylung eller bebislunga man pratar om. Istället för att vi har en normal lungstorlek på 5-6 liter så kanske vi har en faktisk lungstorlek som vi ventilerar på 1 liter. Och det är klart att det kommer att påverka hur mycket luft vi kan lägga in där. Så, vi ska titta lite grann på just patologin vid covid-19. Vad är det som möter oss och vad är det för någonting som ställer till problem efter den här lungfysiologiska genomgången? Och då pratade jag ju för en liten stund sedan om det här ventilation-perfusionsskillnaderna då. Och då är det så att när man har en lunga som vi, om man tittar längst till vänster, blir igenkloggad av en lunginflammation, slem, sekret, annat. Det kan vara vätskeutträde. Det kan vara att det blir en fibrosbildning. Då kommer ju blodet att gå rakt förbi de alveolerna utan att syresätta sig. De här ställer till ett speciellt problem för att om man har det kallas för en shunt. Då shuntas ju blodet förbi här och syresätter inte. Och då spelar det egentligen ingen större roll hur mycket syrgas man lägger på den patienten. Därför att blodet kommer i alla fall inte att syresättas. För det går inte förbi de delarna som är syresatta. I mitten har vi den normala alveolen, så som man skulle vilja ha. Det vill säga att vi har en normal syresättning, eller vi har en normal leverans av gas ner i alveolen och ett matchande blodflöde förbi. Och på den högra sidan, då har vi extremen åt andra håll. Det vill säga att vi har en ventilerad alveol, men vi har inget blodflöde. Och som jag kommer till så sker det också till viss del hos de här patienterna. Därför att de har en trombotisering, små lungembolier, i vissa fall stora lungembolier som gör det att blodet helt enkelt inte går förbi de delarna av lungan. Det här är oftast lite mer lätthanterligt därför att då kan man ventilera genom att ventilera andra delar av lungan där blodet passerar istället så kan man syresätta de här patienterna. Men det går naturligtvis bara till en viss gräns. ARDS har jag nämnt ett par gånger. Acute Respiratory Distress Syndrome, och det är ett syndrom som vi ser hos många patienter som blir infekterade, stort trauma, sepsis på andra ställen, organsvikt, så resulterar det i att lungan tar skada. De här lungbilderna kan se ut på det här sättet till exempel. Man blir fullständigt vit på båda sidorna. Och tittar man på CT:n så ser man att det är omfattande förändringar där också. Och då så när ni ser de här bilderna så förstår ni att det är stor påverkan på hur mycket gasutbyte som kan ske i den här lungan.
Jag nämnde konceptet med babylung och det ser man väldigt tydligt på den här CT-bilden. Ni ser de nedre delarna här utav lungan, så är de så igensatta att vi ventilerar inte dem överhuvudtaget. När vi trycker in luft så kommer ingenting till dem. Utan det är bara de övre delarna här som överhuvudtaget är normala. Det är de vi ventilerar. Så att vi kan ha en 70, 80, 100 kilos person som har lungor som en treåring som vi ventilerar hela tiden. Och det är klart att då måste vi ställa in, för att inte skada den kvarvarande lungan, så måste vi ställa in ventilatorn på ett sånt sätt som om vi hade ventilerat en treåring. Räcker det då? Nej, i vissa fall så räcker det inte. Utan då får man acceptera det, att vi kommer inte komma hela vägen. Därför att om vi försöker pressa in jättemycket syrgas i de här lungorna, stora volymer, så kommer vi att skada de här små lungorna som finns kvar. Lungödem är ju ett annat problem. Det vill säga att på grund av ändrade tryckförhållanden och på grund av det som sker i kroppen, så får man ett vätskeutträde. Inflammationen skapar ett vätskeutträde ut i lungan. Det här kan vi kraftigt förvärra genom att inte ha koll på hur mycket vätska som vi ger. Man måste vara oerhört försiktig med lungsviktande patienter och deras vätskebalans. På operation så kommer man ofta undan med att hänga upp en till påse ringer. Det rinner ut och man fördelar det över kroppen och det skapar inte något problem för patienten. Medan om man skulle ge en halvliter ringer för mycket till en patient med svår ARDS, så kan man hamna i allvarliga problem, därför att den delen av lungan som vi har kvar att faktiskt ventilera, den fylls upp utav den här vätskan och skapar ännu mer svårigheter med gasutbytet. Därför är vätskebalansen otroligt noggrann. Vi försöker väga patienterna varenda dag. Vi räknar precis allting som kommer in och allting som kommer ut och försöker hålla koll på det. Och det är viktigt också att för lungorna att man följer det här timme för timme, så att det inte plötsligt drar iväg åt något håll. Luftvägsresistensen kan också se väldigt annorlunda ut på de här. Det är så att man får ett motstånd i lungorna. Bilden längst till vänster är en normal bronk, men uppfylld av slem och annat som gör det att det blir ett högre tryck när vi måste ventilera de patienterna för att komma förbi den här trånga gången som vi har. Den i mitten, det är mer bilden som man har till exempel med en kronisk bronkit, när man har en inflammation i luftrören där de sväller upp, och på grund av att de är svullna så blir också luftvägen trängre. Det har vi sett hos en del patienter, inte jättevanligt vid covid, men det sker ju samsjukligt. Det vill säga man kan ha en KOL med kronisk bronkit och få sin covid-19-infektion. Och då kan man ha blandbilder. De här patienterna behöver man ju då ge någon form av bronkdilaterande behandling för att de ska svälla av och för att bronkerna ska vidga sig. Den bilden längst till höger sen, det är emfysembilden som vi har. Det vill säga att vi har förlust av lungvävnader runt omkring. Och i normala fall så drar lungan i bronkerna och håller dem lite mer öppna. Men när elasticiteten i lungan försvinner så finns det ingenting som drar ut bronkerna längre, och då faller de ihop och blir trånga. De här är svårbehandlade, eller sagt det går inte att behandla, utan det är någonting man får leva med. Och gör det att de som har grava emfysemförändringar, de klarar helt enkelt inte av att kompensera mer för det här. De blir väldigt marginella. Och svår emfysem och covid-19 är förmodligen något som går väldigt dåligt ihop. Lungembolier, jag har nämnt några perioder. Jag ser den här bilden har inte riktigt blivit som planerat heller. Men det är så att det finns många riskfaktorer för att få lungemboli. Och lägger man på det på covid-19, som verkar vara ett väldigt trombogent tillstånd i sig själv, så är det hög risk. Och det måste man ha med sig. Har man en patient som plötsligt blir försämrad sin syrsättning och man håller på att undersöka lungan och fixar, man hittar inte riktigt någon bra förklaring till det, så kan förklaringen ligga i blodkärlen. Vi har flera sådana som vi har hittat DVT:er och lungembolier på, där de initialt har förbättrats i sin infektion, men plötsligt så blir de sämre igen, och då är det här orsaken. Så, lite grann om patologierna. Över nu till respiratorbehandlingen. Det finns ju flera olika saker som man kan använda sig av. Det enklaste formen av respiratorbehandling, det är ju en CPAP.
Det vill säga att vi lägger på ett positivt tryck under hela andningscykeln som bara hjälper till att hålla uppe lungorna, förbättra lungmekaniken, mobilisera fler alveoler så att vi får tillgång till dem, trycka tillbaka lite ödem och då minska andningsarbetet. Det här kan för en del patienter vara väldigt, väldigt bra, men som jag ska komma till så finns det risker vid lunginflammation att använda det här för mycket. En risk som man kan säga direkt är att också minskade venös återflöde, vilket kan påverka patientens cirkulation. Nästa sen är det som vi kallar för NIV eller non-invasiv ventilation. Det är ju ett steget upp från CPAP, och då är det så att då har man inte bara ett tryck som ligger på under hela andningscykeln, utan då varierar man trycket. Så när patienten andas in så hänger man med och ger ett tryck så att de lättare ska andas. Och när de andas ut så har man ett litet mottryck som ska hjälpa till att hålla lungorna uppe. Det här är helt synkroniserat. Man kan använda mask. Det finns flera olika masker. De som sitter bara framför så här. Vi har masker som sitter på hela ansiktet. Och sen så finns det de här hjälmarna. De använder vi inte här. Men för en del patienter så kan det vara bra. De är lite svåra i bedömning av patienten dock. Det här kommer ni inte att se inne på IVA. Utan det här är så, saker som används framförallt på MAVA här i Lund. Det som är risken med de här är att man hamnar i en ond cirkel med dem. Vi har en hypoxi på grund av infektionen. Det ökar den respiratoriska driven så man andas väldigt mycket. När man andas väldigt mycket och dessutom lägger på ett tryck på de här så får man ännu större tryckförändringar i lungorna. Vilket skapar det som kallas för PSILI. Det står för Patient Self-Inflicted Lung Injury. Det vill säga att man får stora tryck som skadar lungan. Det leder till mer inflammation, mer kapillärläckage, mer lungödem, vilket gör att man blir ännu mer hypoxisk. Man ökar andningsdriven ännu mer. Det här är det som måste brytas, vilket gör det att någon invasiv ventilation under någon längre tid är väldigt, väldigt dåligt för de här patienterna. Vi vill inte att de ska försämras mer innan vi lägger dem i respirator. Och därför så tillåter man som regel bara några timmar med non-invasiv ventilation för att se om det hela vänder. Och gör det inte det, kan man inte komma ur den non-invasiva ventilationen på några timmar, då går man mot en intubation. Här har vi då Servo-I som är den respiratorn som vi använder till stor del. Men som Gustav berättade tidigare så kommer vi att få ta till kanske fler andra, bland annat SEVS-apparaterna, alltså vår anestesiapparat eller någon äldre ventilator. Vi kopplar alltid aktiv befuktning på de här när vi kan. Vi tror att det är mycket segt sekret och slem som kan komma. Och faktum är att på de patienterna som vi haft hittills så har det varit ganska lite problem med det här sega sekretet. Och vi tror att det till stor del beror på att vi kör med aktiv befuktning. Har man inte aktiv befuktning tillgängligt så finns det sådana här HME-filter vars uppgift är att se till att befukta. Det är en passiv befuktning, inte riktigt lika effektivt, men det fungerar bra och är betydligt bättre än att inte ha någonting alls. Så det är någonting som man måste se till att det finns på någon form av befuktning på de här patienterna. Vi ventilerar dem sen och det finns många olika typer av andningsmode. Ni ser till vänster här i bilden så har vi den klassiska volymkontrollerade andningen. Och till höger så har vi tryckkontrollerad. Det här är väldigt mycket en fråga om tycke och smak. Vad man gör och vad man använder sig av. Men det man kan säga det är det att för de här patienterna som kommer in som är riktigt, riktigt dåliga. Då är det någon form av helt kontrollerad ventilation som gäller. Man kan ta ett tryckunderstödd ventilation också. Ungefär som jag nämnde när man har en NIV, det säger att när patienten drar själv så hjälper man till och låter patienten styra andningen. Det gör inte vi på de här patienterna när de är riktigt dåliga. Därför att då finns det stor risk att vi skadar lungan på det sättet. Utan vi söver ner de här patienterna djupt, ibland till och med muskelrelaxerar dem, jag kommer till det. Och se till att hålla dem där för att vi ska kunna säkerställa att vi ventilerar lungan precis på det sättet som vi vill. Så skonsamt och bra som möjligt. Det är för att skapa kontroll. Vid volymkontrollerad ventilation så har man lite högre topptryck på patienterna som regel. Det spelar ingen roll för patienten för det trycket är ett flödesberoende tryck. Jag ska inte gå in i detalj på det men man kan säga så mycket som att det kommer aldrig att nå lungan. Så det är inte ett problem. Man kan välja båda två.
Kort paus. Varsågod, då får jag köra igång igen tydligen. Så, nu ska vi se om vi får igång den här filmen. Ska jag trycka igen eller hur? Nej, det gjorde jag inte. Den fungerade för en stund sedan. Jag backar igen. Den vill vi ha. Nej. Nej, vi får tydligen inte igång filmen nu, säger de. Vi fick igång den här på morgonen. Jag kan göra det. Vänta. Ja, vi kan kanske få igång filmen. Sorry. Jag hade kunnat lösa det, hade jag haft det i tid. Ja, vi får inte igång det. Den här filmen var tänkt att visa lite grann vad som händer med lungan beroende på när man lägger på olika inställningar. Det är så att vi har ju olika tryck i respiratorn som vi använder. Vi har dels vårt drivtryck som vi lägger in och sen så har vi vårt endexpiratoriska tryck. Vårt pip som vi säger. Det är det trycket som är som ett CPAP-tryck som vi lägger på som alltid finns där under hela utandningen och när man har andats ut. Som utgår från. Det ni kan se på den här lungan, bilden här, det är att den är väldigt uppspänd. Och det jag skulle visa med den här filmen, det var vad som händer när man släpper på pipet och då faller lungan ihop fullständigt och kollaberar. Vi vill ju ha ett pip på våra patienter, ett endexpiratoriskt tryck som ligger på en sån nivå att lungan hålls lagom uppspänd men inte överspänd. Därför har man för högt pip och sen lägger på ett ytterligare drivtryck på det, då kommer ju lungan att komma upp i sin maxgräns, vilket vi ska undvika. Men har vi för litet pip så kommer lungan att falla ihop i varje andetag, kollabera och då blir det slitningar på grund av det. Och det vill vi undvika. Så att ni kan gärna hitta den här filmen, finns även på YouTube där man ser hur lungan rör sig beroende på hur man lägger på pip. Och vad som händer för någonting. Vi klipper in det i versionen vi lägger upp. Vi kommer klippa in det senare, säger Robin. Lite grann till dalvolym. Jag har redan varit inne på det här med baby lung. Här ser ni en CT från två olika patienter. Vi har normalpatienten till vänster. Till höger så har vi en patient med svår ARDS. Och där ser ni då att på den vänstra patienten har man fina utfyllda lungor. På den högra så har man då väldigt lite luftförande parenkym kvar. Och det gör det att man måste ju då naturligtvis variera sina volymer efter hur mycket vi har kvar av lungvävnaden. Och det gör det att en patient i väldigt aktiv sjukdomsfas kan man behöva väldigt små tidalvolymer. Medan en patient som har återhämtat sig, som har förbättrats, som har större lunga som man kan ventilera med, då kan man lägga på lite större. Det här är en värdering som man får göra hela tiden. Den tidalvolymerna som vi siktar mot som regel, det är någonstans 4-8 ml per kilo och då blir det naturligtvis 6 ml per kilo blir en bra riktvärde att ha. Och det brukar vi skriva upp inne på covid-IVA att det här motsvarar 6 ml per kilo ideal kroppsvikt. För man får inte större lungor för att man blir större och tjockare. Utan man räknar ut det här att det är stor del för längden. Och då blir det inte så jättestora volymer. Om man tänker sig en person som har en idealvikt på 60 kilo, då pratar vi alltså tidalvolymer på 360 ml som är det ideala. Tar vi en person på 80 kilo, ja, då pratar vi ungefär 480 ml som man inte vill gå över. Så att det gäller här att hålla nere volymerna, att inte riktigt tänka som man gör inne på operation där man ofta kan tillåta sig att gå lite högre utan att man ser till att bromsa
Även om man gärna skulle vilja ventilera patienten mer för att trycka ner koldioxiden, så gör vi inte det. Drivtrycken sen försöker vi också hålla åt det lägre hållet. Och det är ju därför att drivtrycken skvallrar lite för oss om hur mycket lunga vi har kvar att ventilera. Är det så att man behöver gå upp över 15 cm vatten, så är det nog så att lungan är ganska dålig. Och då kommer vi nog att skada lungan mer än vad vi gör nytta. Så att vi försöker hålla drivtrycken under 15 cm vatten i så stor utsträckning som möjligt. Åtminstone under den aktiva fasen. Topptrycken försöker vi hålla under 30 cm. Och samma sak här, det är ju för att man ska ligga så snällt som möjligt. Pipet sen, som jag nämnde tidigare, det trycket som vi lägger på slutet, det har vi som regel någonstans mellan 8 och 15 cm. Och det är helt beroende av vad vi tror att vi kan åstadkomma med ett högre pip. Ibland så kan man behöva lägga på mycket. Har man en väldigt konsoliderad och sjuk lunga, så kommer inte så mycket av det här att sprida sig över till mot vena cava och mot det venösa återflödet. Medan om man har en frisk lunga, då kan man ofta inte lägga på så här mycket pip utan att de tappar i blodtryck. Så att den här avvägningen, hur mycket vi behöver för lungan och hur mycket man kan tolerera beroende på cirkulationen, det är någonting som man måste göra bedside och bedöma för varje patient. Syrgasen sen då, hur mycket syrgas lägger vi på? Det är så att det är inte bara bra med syrgas, det finns ju oerhört mycket risker också. Det finns en risk att man bildar mer atelektas, det vill säga att lungan faller ihop mer om man har höga nivåer av syrgas. Man kan få konstriktioner i kärl i hjärtat, man kan få ökad resistans, man kan få en minskad hjärtminutvolym. Det vill säga att även om det ser ut som att det finns jättemycket syrgas i blodet, så levereras det inte ut dit där vi vill ha det. Reperfusionsskador, det vill säga områden som har varit dåligt syrsatta, om man börjar ge dem jättemycket syrgas på en gång, så kommer de att ta mer skada än vad de har nytta av det. Och en del av det beror på de fria syrgasradikalerna. Så att det finns en hel del problem med syrgas. Det här innebär inte att man ska undanhålla syrgas. Det betyder bara att man ska liksom inte upp hela vägen. Man ska inte pressa upp de här i 100% saturation. Utan syrgas är ett läkemedel. Det ska doseras i rätt mängd. Och då ska man då försöka sätta upp syrgasmål på de här. Som regel en patient som har varit lungfrisk tidigare, kanske man har 94-98% saturation. Kronisk lungsjukdom brukar man lägga ner lite grann, och samma sak gäller på covid-patienter på IVA. Vi håller dem oftast lite i det lägre segmentet. Någonstans runt 88, kanske upp till 95% i vissa fall. Men vi försöker inte pressa på dem för mycket syrgas i onödan. Så att de målvärden vi strävar efter. Som sagt, syrgasen någonstans 88, 94, kanske 98% på en patient som håller på att förbättra sig. Då bör vi dra ner. pH försöker vi att styra så att det ligger åtminstone över 7,2. Men vi vill inte, som jag sa i början, driva upp dem så att de blir alkalotiska. Men vi kan tillåta att man går ner ganska lågt i pH, i vissa fall ännu lägre. PCO2 sätter jag ett frågetecken för, därför att vi tittar inte jättemycket på det. Det är helt okej att ligga väldigt högt i PCO2 så länge pH inte är allt för illa på de här patienterna. Övrig behandling som vi tar till. Diuretika använder vi till viss del för att bli av med överskottsvätska. Vi är väldigt noggranna med att de här inte ska gå upp och lägga på sig mer vätska än vad de behöver ha. Vi sederar dem hårt, som jag nämnde tidigare. Det kan gå åt väldigt mycket propofol. Det kan gå åt väldigt mycket opioider också. Och mycket annat. Muskelraxantia tar vi ibland till. För att slå ut deras andning fullständigt. Man vill inte att de ska ligga för länge med muskelraxantia. Därför det försvagar muskulaturen väldigt mycket. Och gör att de inte kan återkomma. Men de första 1-2 dygn och någonting. Så kan de ligga med muskelraxantia. Om ni ser den här lungan. Och... så vänder vi på den istället. Vi använder mycket bukläge inne på IVA. Ventilera folk som de ligger på magen. Tittar ni på de här bilderna så ser ni det att om man vänder på det så får man mer luftförande parenkym som man kan använda. Man slipper att hjärtat ligger och trycker mot lungan. Man får in luften i de områdena som är perfunderade. Vilket gör det att man får till en bättre syrsättning. Så ni kommer se många som ligger åt det hållet. Det här är sista bilden. Weaningen sen, så är det så att när sjukdomen har gått i regress, vi ser mycket ett minskat syrgasbehov. De kan andas stabilt.
Vi har väckt dem som att de är tillräckligt vakna. De kan hosta och svälja. Då börjar vi tänka på extubation. Det är tyvärr ganska långt dit för många. Men de flesta kommer att bli bättre under intensivvård. Det här var det jag tänkte säga. Tack så mycket.